Hej och välkomna till en ny video. Och den här videon hoppas jag att inte bara jag som har väntat på. Utan det här är alltså dags för mig att ordna plats för mitt nya batteri här. Tyvärr så är det fel anslutning, men jag har beställt en ny. Så att jag kommer kunna koppla på den här så fort den kommer. Men det är lite tråkigt. I alla fall, vi får vänta. Så här ser ju originalbatteriet ut, som är ett 2-celligt litiumbatteri, 1500 mAh. Och som ni ser på den här anslutningen så är den T-formad. Och den ska alltså inte vara rundad så som den är på den nya. Okej, då ska vi se. En liten kul grej är ju att jag fick den här lilla brandsäkra påsen till mitt batteri utav min far. Han hade köpt en lite för litet, eller en liten för liten. Han hade nämligen köpt ett nytt batteri som är 5000 mAh, så den var lite väl stor för den här lilla påsen. Men den passar bra till mitt originalbatteri, så den får hamna där inne. Så tycker jag att vi kör igång.